Det ryktades både på stan och i kommunhuset att tjänstemannen i 50-årsåldern fuskade med kommunens pengar. När ryktena nådde Karlshamns kommunledning i augusti startades en utredning och det fanns fog för ryktena. Mannen misstänks för att ha fifflat med fakturor och upphandlingar. Tjänstemannen ska även ha sålt saker från kommunen och stoppat pengarna i egen ficka. Nu sparkas han från sitt jobb och idag polisanmäldes han. Det fungerar som så att han har underrättat som avsked och hans fackliga organisation har varslat som avsked. Och det innebär att den fackliga organisationen har en vecka på sig att påkalla överläggning. Jag vill inte kommentera precis vad han sa, men han var ju frågan till mycket av det vi sa. Men vi har, tycker jag, verifierat det vi nu har som grund för avskedet väldigt väl. Så han förnekar inte allt då, eller? Alltså jag kan inte gå in riktigt på detaljer i det samtalet, men det finns mycket av den faktiska omständigheten som han vidgår att så har det varit, ja. Tjänstemannen misstänks för att ha sålt inventarier från kommunen för tiotusentals kronor och struntat i reglerna för upphandlingar. Dessutom har han fakturerat inköp på ett felaktigt sätt. Det har ju fått till följd att bokföringen är felaktig. Det har fått till följd att vi inte kunnat se vad det har varit för saker som fakturan avsåg när den har bokförts på fel sätt. Mannen i 50-årsåldern har jobbat länge i kommunen och har fram till nu haft en klanderfri karriär.